Teknikakademi är återigen tillbaka och jag har tappat räkningen här nu på vilket avsnitt vi är på. Men det jag kan konstatera är att vi i alla fall inte har nått upp i Madeleines antal avsnitt. Madeleine som är vår gäst idag. Välkommen Madde. Tack så jättemycket. Och jag har med mig Anders också och du ska också vara välkommen givetvis. Tack. Madeleine Schöneman, jag brukar ju göra så här, nu får vi se hur det här landar då, men jag tog lite texter på internet om dig och så tryckte jag in dem i ChatGPT och så bad jag den liksom skriva en sammanfattning av dig här. Så att jag tänkte jag läser upp den och sen så får du liksom reagera på här om det här stämmer överhuvudtaget eller om den har hallucinerat lite fritt här. Välkommen då Madeleine Schöneman, även känd som Madde, en dynamisk kraft inom programmeringsvärlden. Tillsammans med kollegan Sofia Larsson driver hon den populära podcasten Developers, där de ifrågasätter stereotyper och utmanar vem som kan bli programmerare. Framstående som utvecklare, Scrum Master och produktchef har Madde en passion för att skapa produkter som gör en verklig skillnad för användarna. Hon är engagerad föreläsare, konferensarrangör och hennes podcast är en unik mix av teknisk kunskap, yrkesråd och humor. Alltså det lät ändå ganska bra. Alltså det låter ju sant också. Det är inte så att, men när man listar så här så låter det ju väldigt, väldigt fancy. Men ja, allt det skulle jag säga stämmer ganska bra. Ja. Och anledningen till att du är här, eller en av anledningarna till att du är här, Anders, det var ju för att, för jag vet inte hur många veckor sedan det är nu, men ett antal avsnitt sen så nämnde du ju det här om att andelen kvinnor som var med i den här publika gruppen som du är admin för, ChatGPT-gruppen, var förbaskat lågt. Ja, då var vi 250 000 medlemmar tror jag, när vi tog upp första gången. Det var 6% kvinnor. Mm. Nu är vi 900 000 medlemmar och det är tyvärr samma procentuell. Mm. Och det är ju deprimerande. Mm. Och vad vi gjorde då, det var ju en efterlysning också. Liksom. Nu, hur ska vi kunna vända på, vad kan vi liksom dra för strå till stacken för att vända på den här utvecklingen? Och då får vi tacka alla som lyssnar för vi har fått in fantastiskt många tips på intressanta gäster och föreläsare. Det har bara rasat in och många som hört av sig och sådär. Och det var väl någon som också postade vidare det här så det nådde till och med Bill Gates Foundation. Precis. Så jättespännande. Och Anders, du har ju länge lyssnat på Developers-podcasten, som jag förstår det, va? Det har jag gjort länge. Och jag har ju uppfattat då att framförallt kanske Madde här pratat ganska mycket om kvinnor och även HBTQ-frågan inom developer-sektorn. Så jag tänkte, vem var mer insatt i det här om hur det är och varför det är som det är? Hon representerar också en lite yngre generation än vad vi gör. Precis. Så det är därför en av anledningarna till att du är här idag, Madde, att vi ska få diskutera de här frågorna och också prata om, jag är jättenyfiken på er podd för utvecklare. Som, jag sa det här innan, jag kan inte säga att jag är utvecklare längre, det kan jag nästan inte, jag är snarare, jag vet inte, lärare eller någonting, jag har hamnat in på det spåret. Men podden är kanske främst för utvecklare så att vi ser om vi kan få några intresserade lyssnare och styra kursen dit också. Mm. Men vi fick ju den korta versionen där av dig, Madeleine. Men kan vi börja från början? Vem är Madeleine? Hur kom du in på programmering och utveckling från början? Och, ja, ta oss igenom resan. Ja, alltså jag har alltid haft ett intresse av datorer faktiskt. Jag växte upp med Nintendo 8-bitars hemma och har suttit och spelat Zelda och Super Mario och allt sånt här. Min pappa har alltid varit spelintresserad så att det är väl lite tack vare honom som det har kommit in i mitt liv. Men just att programmera var ingenting som jag riktigt förstod att jag kunde syssla med. Det blev ju lätt att jag blev den i hemmet som fick ta hand om när någonting inte funkar eller skrivaren var trasig och sånt här hemskt som man får göra när man kan det. Men när jag var liten då, eller tonåring, så ville jag faktiskt bli journalist. Så jag läste medieprogrammet på gymnasiet. Och där någonstans vid så här 2007 kanske, när bloggar började bli stort, så skaffade jag mig en blogg då, eftersom jag då tyckte om att skriva och ville nå ut med mina texter. Och alla stora bloggerskor då på den tiden, de hade ju sjukt snygga designer och snygga bloggar, och då tänkte jag att om jag ska kunna bli en av dem så måste jag ju också ha en fin blogg.
Så jag började kolla lite då, jag använde ett verktyg som heter blogg.se. Jag vet inte ens om det används idag, men på den tiden var det liksom det coola. Och så fanns det olika texteditorer med lite olika filer. Och jag kände igen lite från typ Lunarstorm-tiden också, att man hade gjort lite då HTML som jag inte förstod att det var förrän i efterhand. Och googlade runt lite och försökte göra så gott jag kunde. Det fanns ju inte så mycket på den tiden heller, så mycket resurser. Och sen så, ja, jag blev ju inte journalist. Jag tog studenten och tänkte, gud, vad ska jag göra med mitt liv nu? Så jag bestämde mig för att bara gå lite kurser på universitetet för skojs skull. För att få se sen och få bara testa runt lite. Så att, jag läste bland annat en kurs i skiss- och ritteknik och lite psykologi. Men också en kurs i webbdesign. Och det var då det liksom så här, jag knöt ihop sakerna i huvudet och förstod att okej, jag har faktiskt suttit och skrivit kod. Och tyckte det var superroligt. Så att då började jag direkt kolla. Och då pluggade jag på Malmö högskola. Eller Malmö universitet heter det nu. Och då, jag trivdes väldigt bra där. Så jag började leta vad de hade för olika utbildningar inom programmering. Och då trillade jag in på systemutvecklare. Och sen har jag varit hooked sen dess. Så att både liksom, med facit i handen så kanske jag har haft det mer lättare att komma in i branschen, för jag har haft den här datorvanan med mig hela tiden. Men samtidigt inte ett självklart val. Mm. Förklara för dem som, för många som lyssnar är kanske lärare och har mer kommit i kontakt med programmering på så här att nu kommer det in i läroplanen här och vi ska titta på det här och sådär. Men vad är det som är så fantastiskt med att programmera? Jag älskar ju problemlösningen. Att ha ett problem framför sig och kunna lista ut hur man ska lösa det. Och ofta börjar man ju kanske från ingenting, i alla fall om du skriver ny kod. Och sen bara lyckas du göra någonting som du ser funkar. Och bara, den känslan är jättehäftig. Jag älskar att lösa buggar också. Eller jag älskar när jag har löst dem. Under tiden så kan det vara ganska frustrerande. Men den här känslan när man är klar och inser att wow, jag kunde lösa det, den är superhäftig. Mm. Skulle du säga att det är ett kreativt yrke? Absolut, definitivt. Många säger ju att fronten är kreativt och backen är inte lika kreativt. Men jag tycker båda två är superkreativa faktiskt. Mm. Det är, man utmanar ju verkligen hjärnan att tänka annorlunda och komma på kreativa lösningar. Så att det tycker jag. Mm. I din roll som utvecklare, vi har ju pratat väldigt mycket om de här språkmodellerna, ChatGPT och så vidare. Och har du testat att använda dem i liksom... Jag vet att du har använt dem, för jag har lyssnat på ett avsnitt ni gjorde i podden om det. Så att jag vet att du har testat på modellerna och sådär. Men har du testat att använda dig i rollen som utvecklare? Ärligt talat, knappt alls faktiskt. Jag känner mig lite så småskeptisk till att använda det för kodande. Jag tappar kontrollen lite, jag vill göra det själv. Så jag har inte ens använt GitHub Copilot eller något sånt som ändå har blivit ganska stort. Det jag har använt ChatGPT till i form av kod har varit... jag var med i någon sån här programmeringstävling typ. Alltså jag vill inte fuska använda ChatGPT. Men det var mer av typ Advent of Code-stil, lösa algoritmer. Så då använde jag det lite för att komma på hur jag skulle lösa ett problem. Men i mitt dagliga arbete så använde jag faktiskt aldrig det. Men det kanske, det finns ju säkert sätt. Jag har hört många som gör det, så att jag borde. Ja, men precis. Jag är på jakt lite efter någon utvecklare. Jag gjorde en efterlysning bland mina gamla alumner om det var någon som hade använt de här verktygen mycket som jag skulle vilja just få med på en intervju. Så att om det är någon som hör det här och har använt verktygen väldigt, väldigt mycket för programmering, så får ni jättegärna höra av er. För jag tror det skulle vara spännande att höra hur det kan hjälpa en utvecklare. Men har du använt de här modellerna eller tittat på ChatGPT och använt det för andra saker utanför programmeringen? Ja, dagligen. Jag var en sån som direkt signade upp mig på den här listan att man kunde få pro access eller någonting. Så jag betalade för allting. Tycker det är extremt användbart för att dels för att kunna skriva texter och formulera om mig, eller bara skriva ett mail och låta professionell och allt sånt här, det är extremt hjälpsamt tycker jag. Och jag har hört många som klagar på att man ser när det är ChatGPT och att man hör att det är liksom dess tone of voice eller någonting. Men jag tycker att om man matar den med rätt promptar så kan man ändå få det låta på det sättet som man vill. Mm. Så att det handlar mer om vad man själv gör. Mm.
Men mycket det här som, jag vet, Fredrik kan ha ett favorituttryck. Han brukar prata om att man ska knåda texten med ChatGPT. Mm. Man, liksom, man jobbar med den och då tvättas det där bort sakta men säkert. Liksom, eftersom. Exakt. Så, tips. Sen en lite hemlighet också kanske. Eller hemligt nu, berättar jag det på den. Men jag skulle göra en presentation som jag var lite sen på. Så jag körde hela, jag bara förklarade för ChatGPT vad den skulle handla om. Och så bara, ge mig 10 slides om det här. Okej, okay, fick jag 10 topics. Jag bara, okej, okay, utveckla det här till liksom 250 ord ungefär. Och sen så blir den ganska tråkig. Så jag bara, okej, okay, men skriv om det med lite humor och så här. Och så till slut hade jag en färdig presentation. Det var asnice. Känner inte igen det. Jag känner det, nej, verkligen. Har inte heller gjort det. Nej, nej. Men det, absolut, det är ju just det där att få ut outlinen och liksom, det är grymt. Jag använder också väldigt, väldigt mycket som... om vi glider in lite på, jag tänker vad, när du hör de här, att det är 6% kvinnor liksom som är med i de här grupperna, tittar vi på den här podden så ligger vi på vad sa vi ändå, 25-30% där någonstans, så det är lite bättre i alla fall. Så, vad tänker du om det? Vad är första liksom, tanken? Ja, alltså, jag är ju inte förvånad. Det är ju så det ser ut i många forum. Och i branschen i stort också ser det ju inte särskilt mycket bättre ut. Man pratar ju ofta om att det är kanske runt 22% kvinnor i techbranschen. Men då räknar man ju oftast kvinnor i alla roller på ett techbolag. Som kanske HR eller rekrytering eller andra typiska kvinnodominerade roller. Så att om man kollar rent antalet utvecklare i sig i branschen så ligger det nog där runt kanske 9 på sin höjd skulle jag tro. Så att ja, det kanske inte är så dåligt i alla fall. Nej, och då får man ju börja kanske där då. Varför har du, för du har ju varit med ett tag även i IT-branschen och tech-branschen. Och min bild är ju att det blir ju bättre hela tiden. Det går inte rakt upp kurvan, men jag tycker att det är ändå det går åt rätt håll hela tiden, men det har tagit väldigt, väldigt lång tid. Mm. Ja, men det gör det verkligen. Jag ser också en trend att det går på rätt håll, så att säga, eller att det blir fler och fler kvinnor. Jag tycker man ser det mycket på till exempel YH-skolor, så kommer in fler och fler tjejer och det tycker jag är fantastiskt kul. Och ja, vad beror det på egentligen? Alltså jag tror att om man tittar på de små barnen som växer upp idag så känns det som att det är mycket mer accepterat att spela dator eller liksom vara intresserad annat än vad det var när jag växte upp. Jag kommer ihåg när jag spelade World of Warcraft till exempel. Och då var det fortfarande så här, va? Är du tjej och spelar? Men varför spelar du det? Är det för att imponera på någon kille? Eller liksom så här, som att jag lägger min fritid på det. Liksom. Jag gör det för att jag tycker det är kul. Medan nu med Minecraft och ja, alla spel som... Barnen kanske inte ens spelar Minecraft längre. Det kanske jag som är en gammal morig, men det finns något annat coolt nu. Men jag ser det mer och mer att det kommer tidigare och tidigare och att det intresset lever kvar längre. Så det tycker jag är superpositivt. Hur upplever du att det är att vara kvinna i liksom allt ifrån utbildning då till techbranschen så som den ser ut idag? Har du märkt någon skillnad av det? När jag pluggade så var vi ganska, alltså 12-15 tjejer kanske från början. I en klass på 100 då, så att det är ju fortfarande 10%. Men det var ju fler och fler som hoppade av och i slutändan, sista året var det bara jag kvar. Och det var bara jag som var en tjej som tog examen. Så att det var ju såklart lite ensamt, men samtidigt, jag bryr mig inte på det sättet så. Jag är inte rädd för killbaciller liksom. Men det är klart att det är skönt att ha någon annan som är som en själv. Som man kan prata med och ha det här lilla trygga rummet som man kanske vill ha ibland. Och känna sig att man inte alltid är den som är annorlunda än alla andra. Men i branschen, jag skulle säga att det är väldigt olika beroende på vad man är. Där jag jobbar så känner mig som vem som helst. Känner mig inte som någon speciell bara för att jag är kvinna. Och jag känner mig varken bättre eller sämre liksom. Medans något konsultuppdrag jag har varit på har det varit kommentarer om hur jag klär mig och att jag går i klackar och att det uppskattas och sånt här som bara är olämpligt. Och på andra ställen har det inte varit någonting. Så det är väldigt varierande. Det är ju människor man jobbar med och douchebags finns ju lite överallt tyvärr.
Du nämnde ju det här med just förebilder och så. Där tänker jag ju podden måste ju vara en alltså, klockren förebild för många tjejer som ger sig in i liksom karriären. Och jag tänker det måste ju vara just att jobba med förebilder. Vi har försökt göra det jättemycket i utbildningen att hela tiden liksom, lyfta alla möjliga perspektiv. Och frågan är hur vi kan omvandla det till liksom situationen idag då med ChatGPT och sådär. För det märker ju vi, Anders, vi har ju tagit en ganska så här progressiv roll kring liksom att evangelera för de här verktygen och för AI och sådär. Och när vi tittar runt och tittar på konferenser och vilka som signar upp på det, alltså det är ju mest män i vår situation som är de som tar den rollen också. Och det är ju synd. Frågan är hur vi vänder det. Ja, det, som du säger, förebilder är verkligen superviktigt. När jag pluggade så hade jag inte någon förebild. Jag letade verkligen efter, finns det någon annan framgångsrik tjej som har pluggat eller som jobbar som utvecklare? Och Twitter är ju ändå ganska, där finns ju ganska många kvinnliga utvecklare, men jag har aldrig riktigt fastnat för Twitter. Och Instagram kom ju lite senare efter jag pluggade, tror jag. Men jag försöker kolla där också och inte riktigt hittat någon. Även om det är mer nu. Jag ser en stor skillnad på hur det var för liksom, 10 år sedan när jag pluggade än idag. Så att, det kommer mer och mer förebilder. Det är superbra. Någonting jag också tror att man ska tänka på är att det finns ganska många forum där det bara är tjejer. Så jag är säker på att det finns någon ChatGPT-grupp säkert som är för kvinnor. Jag är själv med i flera Facebook-grupper till exempel som är för kvinnor som utvecklar och liknande. Och som sagt, det kan vara lättare ibland när man är i minoritet och faktiskt bara omge sig med folk som är lika som en själv. Sen är det klart att det är bra att få olika perspektiv och så också. Det är därför vi vill ha mångfald. Det är därför vi inte bara vill ha män, men vi vill inte bara ha kvinnor heller. För då skulle vi bli väldigt homogena på det hållet istället och det är inte bra. Men ibland när man bygger upp det så kan det vara skönt att bara få det här trygga rummet kring sig själv och får känna att man får sin röst hörd på något sätt. Det har ju en tendens att bli lite överkörande, kan man ska kalla det för en del grupper. Det är många som killgissar på ett väldigt självtydligt, självklart sätt. Ja, absolut. Och kan ha en ganska rå ton ibland också. Ja, tyvärr kan det ju vara så, absolut. Ofta är det ju de personer som hörs mest som... Alltså de representerar ju, det blir ju att de representerar många, även om de inte är som majoriteten. Nej. Majoriteten är ju schyssta, men man får ju dåliga vibbar. Definitivt. Jag tänker lite grann där, vi är ju ganska fokuserade på programmering och dator just nu, men ChatGPT och GPT, det är ju egentligen så pass mycket mer, det är så pass mycket bredare för andra kreativa yrken också egentligen. Men jag ser fortfarande samma deprimerande spridning. Trots att du tänker att den påverkar den grafiska branschen, reklambranschen, allting som är lingvistiskt såklart. Jag undrar lite hur det är med, alltså man lever ju i sin bubbla på något sätt också. Till exempel om jag sitter på TikTok och kollar, så får jag ändå upp ganska mycket kvinnor som gör saker med ChatGPT. Det kan vara allt från att de ja, men de har promptat ett virkningsmönster och så sitter de och virkar sin lilla, ja, någon form av djur eller vad det kan vara. Ja. Det är väldigt konstiga mönster ibland kan jag säga. Eller att det är att de har, ChatGPT har kommit på något recept som bakas eller vad som helst. Så att jag får ändå upp ganska mycket sånt. Så att det kan ju Det är så väldigt, väldigt bred plattform och ändå blir det en så smal grupp kvinnor som dyker upp i de här grupperna. Eller så är det för att det känns som att det känns teknikartat på något sätt ändå. Jag vet inte. Jag tror att just ChatGPT är kanske lite annorlunda än andra tekniska. Alltså som att börja koda till exempel. Precis. Jag tror att många tänker inte att det är kod på det, eller att det är teknik på det sättet. Utan det är en ny cool grej som man testar på. Ja visst. Särskilt i kanske lite yngre generationer. Ja, det är just därför jag tycker att det är så konstigt att man ser samma tråkiga spridning trots att det borde vara en mer homogen i och med att det sprider över fler användningsområden.
Men det kan ju ha med gruppen att göra i och för sig också. Men jag har hört samma från andra moderatorer i andra grupper att det är så här det ser ut, tyvärr. Mm. Och jag tänker på, du nämnde ju att du använder ChatGPT och sådär. Har du testat Midjourney och generera bilder och sådär också? Eller har du hållit det till text? Jag är medlem i Midjourney Discord-kanalen och kollar på allas bilder som jag tycker är helt fantastiska. Mm. Men jag har faktiskt inte testat att generera någon själv. Jag har använt Dali, mm, eller hur man säger. Mm. Som är kanske lite annan nivå än Midjourney. Eller så är det bara jag som inte ger bra instruktioner till den. jag tycker nog också Midjourney är... Ja, bassar den allt. Ja. Men passa dig, för det är ett gift när du väl börjar. Och när du väl, ja, har skrivit din första prompt, då är du fast. För att, alltså, det är så fantastiskt roligt. Jag har sagt det förr på dem, men just där. Jag har liksom aldrig varit konstnärlig. Liksom att jag har inte kunnat rita speciellt bra och sådär. Men helt plötsligt så bara har man fått, liksom, lite som när man upptäckte programmeringen. Att man bara såg det här superverktyget liksom, som gjorde att man bara, åh, jag kan göra nästan allt. Så här. Jag har ju fått det, liksom, det här är min pensel nu som jag har upptäckt. Liksom, att jag kan ta vilka foton jag vill, jag kan generera vilken konst jag vill. Liksom, genom att bara skriva, och det är så lätt och det blir så fantastiskt. Och man blir överraskad hela tiden liksom, av liksom kreativiteten. Sen kan man bli jättefrustrerad också när man fastnar. När det inte blir som man liksom vill. Ja, men man vill ha en bild och så försöker man och det går inte. Man får inte till den där bilden så som man vill ha den. Liksom, för man skulle ha en speciell bild i en presentation eller någonting. Men jag kan verkligen rekommendera det att testa. Och speciellt om du föreläser och sådär. Just att kunna generera sina egna bilder till slides och så. Och inte behöva tänka på... Ja, men det har jag gjort med Dali då. Då hade jag renässanstema på min presentation. Det handlade om olika, vad ska man säga, stereotyper av teammedlemmar. Så då hade jag till exempel Umberto the Unbeatable, som var någon så här löpare i renässansstil. Det var fantastiskt roligt faktiskt att ta fram de här. Men jag tror att anledningen att jag inte har provat med Journey är att jag tycker det känns lite krångligt. Alltså att... Det är inte helt straightforward hur man sätter sig in i och börjar generera. Det, så här, precis. För vi kan ju ta det då. Alltså, Midjourney just, så är det ju en Discord-bot egentligen. Så att hänger man mycket i Discord så är det rätt så trevligt. För det du kan göra då, det är att du kan bjuda in Midjourney. Och det tog mig ett tag innan jag fattade det. Men om du bjuder in Midjourney-botten in till din egen, jag för mig att ni har en developers, ja, det vet jag för att jag gick med där, en developer Discord. Då skulle man kunna till exempel där bjuda in developer, eller den här Midjourney-botten från Midjourney till ett antal kanaler i Discord. Och då är det bara att sen köra mot den. För går man in i den här Midjourney-discorden, då bara det bara rasar på med, liksom, med prompter som andra skriver. För då blandas allt i en stor mix och det bara hoppar runt. Och man, alltså, det är fruktansvärt irriterande när man ska försöka generera något. Men när man har den i sin egen server, då är det ju bara en själv där. Eller andra som också prenumererar på Midjourney som kan generera bilder. Då. För tyvärr måste man ju... är numera då betala för att kunna använda Midjourney eftersom det missbrukades på lite håll och kanter från början. Då. Men har ni inte testat så testa och bjud in den till en Discord-server som ni har själva eller skicka DM till Midjourney-botten, för det kan man också göra. Ja, okej. Okay. Ja, för man kanske inte vill att alla ska se ens genererade. Nej, eller beror på vad man genererar. Ja, exakt. Men det man får tänka på är, tror jag, betalar man, nu har jag inte licens villkoren helt i huvudet. Men jag tror att det är som så att man, om man betalar den här grundtieren som är typ $10 i månaden eller något sånt där, då kommer de här bilderna så att säga dyka upp på Midjourneys publika sida också så att folk kan se dem. Men sen finns det högre tiers man kan betala och då... Jag tror att de drunknar i bruset. Ja, jag tror också det. Ja. Det är så galet mycket bilder som skapas så att det försvinner nog. Men har de något tier att man kan få högupplösta bilder också? Nej, jag tror inte. Inte tillräckligt. Nej. För jag tänkte så här, då kan man ju printa upp en canvasduk med någon... Slipper man köpa konst. Just det mejlades vi om, tror jag. Ja, precis. Ja. Just det. Jag tror att det är typ 720-ish. Någonstans där, ja, tyvärr. Ja. Kanske finns någon annan AI man kan så här,
förbättra bild-tjänst. Ja, det borde, i teorin, om man bygger den här typen av tjänster så borde de ju kunna ha oändlig upplösning. Du borde ju i princip kunna ha vanlig så här rastergrafik som har nästan vektorbaserat. Alltså att du kan det bara beror på att du genererar och genererar in i oändligheten. Liksom. Men det blir väldigt kostsamt såklart att generera den upplösningen, men det borde ju gå. Mm, ja. Kan jag tycka. Ja, men jag ska kolla på det, jag lovar. Ja, det är då vi får de här CSI, liksom. Jag kan titta i ögonen på roboten bakom Anders där, så kan vi se vad den roboten ser i sin liksom. Alltså det är verkligen fantasik. Min pet peeve, programmering på tv, när de drar upp så här typ Echo, Hello World eller någonting. Tycker att det är världens hacker. Precis. Ja, man stör ju sig på väldigt, väldigt mycket. Jag minns, jag såg, vad var det, Lisbeth Salander när den kom för ett antal år sedan. Och nu kommer jag inte ihåg vad hacken som sitter nere i någon källare där. Och liksom så här. Men så visade jag att jag skulle söka på Google och liksom skrev söktermen och sen tog musen och klickade på sökknappen. Så här. Jag kände bara, nej, vänta nu, det är något som inte stämmer. Så, ja. Men på tal om förebilder, Lisbeth Salander är ju faktiskt en bra förebild. Mm. Hon är ju svincool. Jag hade velat se mer sånt faktiskt. I tv rent allmänt, eller programmeringsyrket rent allmänt kan jag tycka, och sen även lyfta kvinnor i programmering. Ja, men för mycket när man lyfter fram programmering i media så handlar det ju oftast om, ja, men den här stereotypiska bilden av en svettig snubbe i källaren som dricker Jolt Cola och liksom så här, det är så himla förlegat. Alltså det är inte schysst mot män heller, tänker jag. Alltså, så här. Och det är helt okej att sitta i källaren och dricka Jolt, det är inte det jag menar. Men att alla ska se ut så, det blir väldigt ensidigt. Och det ska man ju klara för sig. Alla, kanske, alltså, om man inte känner till programmeringsbranschen så är det mycket möjligt att det är den bilden man faktiskt har. För det är den man har mötts av hela tiden. Och vi som är i branschen, vi vet ju snarare hur det ser ut. Det är ju liksom precis som vilken arbetsplats som helst, och ibland till och med ännu lite häftigare, för att det brukar vara nästan lite tävling om att ha häftigaste och snyggaste och kontoren med bäst liksom, allt ifrån pingisbord till fondväggar och annat snyggt. Ja, min sambo, han jobbar i träningsbranschen, och när han fick se mitt kontor första gången då, han typ tappade haken och var så här: har ni gratis läsk? Och liksom, alltså så här, det var helt, nu ska han bli utvecklare. Ja, på riktigt. För gratis läsk. Han det är för läsken. Ja, precis. Från träningsbranschen till gratis läsk. Nej, har du joltkillen i källan snart? Ja, ja precis. Hur, berätta, Madde, det är du och Sofia. Vad fick er att starta Developers? Ja, men jag har haft en dröm om att starta en podd ganska länge. Jag har haft det som ett sånt litet mål. Men så har jag inte riktigt vetat, okej, ska jag göra den själv? Ska jag liksom ha gäster och så här? Och sen så, jag och Sofia, vi jobbar på samma arbetsplats. Men vi har liksom inte riktigt varit att vi umgåtts eller någonting. Mer än att bara sagt hej. Men så tänkte jag, hon kanske skulle vilja göra en podd. Så att jag bjöd ut henne på middag. Och som sagt, då hade vi liksom knappt pratat med varandra särskilt mycket. Och så började vi prata och så här. Bara allmänt. Och så nämner hon att hon har lyssnat på en podd som heter Ladybug. Jag vet inte om ni känner till den. Det är också, jag tror det är tre tjejer som driver den. Det är en amerikansk podd. Hon bara, vore så himla kul att starta en podcast, säger hon. Och jag bara så här, okej, planeterna står i linje. Det är liksom, det är dags. Så att det blev så himla självklart. Så att, då bestämde vi oss för att göra det. Och det är jag väldigt glad för. Nu är vi vänner också. Så att, det är superkul. Och första avsnittet var väl kanske lite småtrevande, men jag tycker vi har kommit in i ett bra flow nu. Ja, men verkligen. När man tänker varför jag ville starta den. Jag, som sagt, jag vill starta den podden som jag själv hade velat lyssna på. Jag tycker mycket om att lyssna på poddar, och det finns ju många bra poddar inom techbranschen också. Men inte så många poddar som är lite mer informella. Många är väldigt tekniska, och jag kan tycka det är skönt att lyssna på en podcast som är mer underhållning, alltså att man behöver inte vara så himla alert när man lyssnar, utan man kan ha det lite i bakgrunden och inte behöva tänka så mycket, men att det ändå handlar om teknik.
Så att vi, ja, vi kan ju vara ganska tramsiga i podden ibland och prata om allt möjligt. Och ibland spårar vi ut till någonting som inte riktigt har med utveckling att göra. Eller ibland pratar vi bara om livet som utvecklare liksom. Och ibland djupdyker vi i något tekniskt. Så att det är lite högt och lågt. Men som sagt, jag det själv tyckte det var kul att lyssna på i alla fall. Ja, verkligen. Och jag ser fram emot, för jag sa ju det här innan, att jag hade ju missat den här helt och hållet. Jag tyckte ju det var fantastiskt pinsamt, men jag ser ju framför mig att det blir sommarpodden här nu och lyssna i fatt allting. För det, det är så jag brukar göra. Ja, precis. Så när jag hittar en podd, då vill jag börja från början och sen vill jag bara liksom gå igenom. Och så vet man att man har en lång, härlig resa framför sig. Sådär. Och jag lyssnar ju jättemycket på podd också, och jag har faktiskt hållit mig lite från att för mig är podd lite det här också avslappnande. Det är lite skönt, man kommer bort från jobbet och jag lyssnar mycket på helgen och liksom ute i trädgården och sådär. Och då har jag hållit mig lite från så här rena utvecklarpoddar, för det blir lite för nära jobb. Så att det är lätt att man hamnar in i liksom jobbtankarna igen. Men det här låter ju som den perfekta mixen då. När man, för det, ja, just hittar balansen där mellan att det behöver inte vara... Man behöver inte vara alert, som du säger, hela tiden liksom, utan man kan lyssna. Det låter ju härligt. Precis. Det jag tycker är så kul också är att vi har ganska många kvinnliga lyssnare. Det är inte riktigt 50-50, men jag tror att det var 40% kvinnor eller någonting. Mm. Vilket är ganska högt. Jättekul att höra. Ja, verkligen. Och det är en väldigt stor blandning av både superseniora, både män och kvinnor, och folk som pluggar och även folk som funderar på att börja plugga. Så att vi har liksom, av någon anledning lyckas vi attrahera hela spannet. Jag kan verkligen tänka mig det. En väldigt skön tonalitet när man lyssnar på er. Ja, skönt. Kul att höra. Och du Anders till exempel, du mejlar ju in efter att vi har gjort ett avsnitt om olika bildformat. Och då förklarar ju du gick in djupt på olika komprimeringsalgoritmer och grejer. Just det. En JPEG-grejen där. Ja. Exakt. Och det är liksom inget... det har hänt flera gånger att folk har, vill förklara mer eller kanske har någon intressant artikel som bygger vidare. Och hela den grejen blir ju superrolig och vilar ju oss supermycket hela tiden också. Så att det... Härligt utbyte. Jag kan tänka det. Jag skulle själv liksom uppskatta om jag fick den typen av feedback. Det är jätteskönt liksom. Att känna att det är någon som lyssnar, det är någon som bryr sig. Ja, exakt. Annars har det varit tråkigt. Ja, det är skitdeppigt. Jag försöker titta här medan ni pratar. Jag tänkte vi kan ändå ta det som ett litet lackmustest på webbprogrammerarutbildningen då. Vi har ju ganska många sökande varje år. Vi ligger på runt 400-500 förstahandssökande, och då har vi ungefär 2,5-3 tusen som söker varje år, så man kan ju se ändå trenderna på de sökande, för då, alltså, sen är det en sak vilka som kommer in, för det handlar ju väldigt mycket om betyg och sådär, men de som söker, tänker jag, det borde ändå vara en rätt så, den gruppen borde säga någonting om samhället sådär. Och då ska vi se här om vi börjar och gå tillbaka till, jag har bara data från 2010. Då hade vi runt 20% kvinnor av de sökande totalt. Det är ändå ganska högt tycker jag. Ja, men då har det ändå gått upp. Vi började 2002 med den här utbildningen, så det har varit liksom sakta men säkert har det gått upp. Men 20% då. Sen så ökade vi till 2015, då låg vi på 26-27%. Sen hände något. Mellan 2015 och 2016. Saken var den, jag gjorde en förändring på programmet, och det var att jag bytte bild på alltså man har ju en text på alla program på universitetet, så är det ofta en kort text och sen så är det en bild liksom. Och då bytte jag till att bara ha 3 kvinnor på den bilden. Från att det tidigare tror jag var en tjej och en kille som satt och pratade eller något sånt där. Enda förändringen jag gjorde, så jag kan inte säga att det hade någonting med saken att göra, det kan ha hänt någonting utanför. Men helt plötsligt så går vi då upp till 42%. Wow! Och sen har vi legat där, sakta gått upp, så idag 2023 så ligger vi på 43,66. Det är ju skitbra. Ja, jag tänker över 40, då får vi ändå så här... var nöjda. Ja, det kan jag absolut vara. Hur ser det ut sen när det väl är, alltså när folk är antagna? När man sen är antagen så är det nog faktiskt fler kvinnor som antas än män, helt enkelt för att
att om jag bara snabbt gissar så skulle jag tro att det har att göra med att kvinnor kanske har lite högre betyg. Och då har man en liten fördel just när det gäller att komma in. Men jag ska se här. Jag kan se, för jag har inte det utskrivet i procent, men det ser ju ut ungefär samma. Ja, ungefär samma. Så att, ja, men kul. Jag tror absolut att den bilden hade stor påverkan. För att det gör väldigt mycket när man ser, alltså att man förstår att det här är för mig också, att bara se en annan kvinna programmera. Det är liksom så här, aha, okej, okay, det kan jag också göra. Ja. Vi får väl hoppas också att det är en trend i sig. Alltså just, men det verkar det ju vara också. Ja, om man så från 2010 till 2015. Ja. Men det var ett stort hopp ändå. Och det har ju jobbats jättemycket. Det är ju många som har gjort ett jättejobb liksom med olika typer av liksom initiativ med tjejer, kodar och sådär som kan ha drivit fram det här också. Du skulle säga någonting, Madde, men jag tror jag avbröt. Ja, men jag tänkte bara på det här med, jag vet inte om det här är sanning, eller jag har ingen källa på det, så ta mig inte helt på orden. Men jag har hört att, för att många vet ju, de första programmerarna var ju kvinnor. Det var väldigt många kvinnor som programmerade ganska länge. Men sen så hände ju någonting, och det var ju att Mac kom, och Apple kom med sin dator. Och som sagt, det är det här jag inte exakt vet om det stämmer, men att de gjorde en annons med en liten pojke som satt med sin pappa framför datorn. Och att det på något sätt blev liksom, man kan se trenden att det bröt, så att då var det inte längre lika många kvinnor som, och att det bara gått ner sedan dess. Men jag är inte helt, eller som sagt, jag får kolla om det här verkligen stämmer. Men det är intressant för att det visar ju så här hur mycket man påverkas av det man ser. Och verkligen. Kollar man på filmer från så här 80-90-talet och sånt, när det är någon hacker eller någon så här datornörd, så är det ju alltid en kille. Så att det är säkert en bidragande faktor. Nej, och det är ju det vi måste alla ta ett liksom kollektivt ansvar och jobba mot de stereotyperna hela tiden. Och då är det ju extra kul med podd, tycker jag. Liksom som verkligen är en frisk fläkt i den här djungeln. Ja, men jag tycker du, Anders, är också en superförebild. Du har ju, vad är det, två döttrar som du har visat mycket ChatGPT och liknande för. Det tycker jag är jättekul. Precis innan podden sitter vi precis och klipper och klistrar ihop godispåsar till kalasbladet. Och varje har en Midjourney-bild på sig som är unik för den påsen. Så absolut. Det är ju fantastiskt. För det, ja, då blir det ju en del av vardagen på något sätt. Verkligen, det är en poäng. Att det ska bli naturligt från början. Mm. Visar inte det här, just det här vi säger, att vi tror att AI kommer att hjälpa oss att bli, liksom, frigöra tid. Men vad det egentligen gör är att vi höjer ribban för liksom. Jag tror också det. Nu har du höjt ribban för barnkalas och alla föräldrar som kommer att lämna och hämta. Du kommer ju vara deras största fiende här nu. När de det brukar inser. Vara mitt mål. Ja, det är så. 3D-printar du och sånt också. Sen 3D-printad Midjourney-bild. Bara min hjärna, men inget annat. Just det. Ja, nej, men det är ju... Ja, shit. Ja, herregud, om man skulle kunna gå all in på den typen av... Mm. Jag har inte arrangerat något sånt där nu sen post ChatGPT och Midjourney. Så att, nej. Men det är klart. Dina barn börjar bli för stora, tror jag. Ja, men jag tänker inte allmänt liksom... Ja. Det skulle kunna vara ett bröllop, det skulle kunna vara vad som helst. Så känner jag att bara nu har ribban höjts här, nu jäklar får man fixa grejer. Mm. Ja. Ja, det är bara fantasin som sätter gränser egentligen. Ja. Fast grejen är ju att du behöver knappt ens ha fantasi, man kan ju be. Jag ska göra, kan du komma på någonting? Säg vad jag ska, så här, ge mig 20 frågor jag ska svara på för att du ska kunna göra det bästa. Det är verkligen... Mm. Ge mig 20 promptet till Midjourney så jag vet vad jag ska printa. Ja, du behöver inte tänka själv alls. Mm. Nej. Vad tror du om, alltså det är ju mycket, en av de vanligaste frågorna med det som jag har fått till mig som programansvarig då för en utbildning är ju just att ungdomar och, eller egentligen alla som är intresserade att söka sig till branschen nu, då har jag fått frågan, liksom, ska man verkligen bli programmerare nu med allt som händer kring liksom AI? Kommer inte AI att ta alla våra jobb? Har ni pratat något om det där eller resonerat det? Eller har du några tankar kring det där?
även om AI är väldigt kraftfullt så tror jag inte att den kommer ta vårt jobb. För att jag tänker, jag har en bild i huvudet som är från, jag tror den är från Dali också. Och det är så här, man har promptat och bett den så här, visa ett foto med laxar i en flod. Och så har den då tagit fram en bild som är ja, en flod. Och så är det liksom matlaxkotletter. Det är liksom inte fisken, när den, utan det är en fiskfilé. Och det är bara så här, okej. Okay. Den är inte så himla smart ändå. Den är ju så smart som vi själva gör den. Ja. Nej, men jag tror att man alltid kommer behöva ha den mänskliga touchen. För att vi löser ju användarproblem. Vi har användare som har något problem och vi ska hitta den bästa lösningen på det. Och vi själva är användare. Vi behöver ha den här liksom mänskliga faktorn i det. Så att, nej, jag känner mig ändå inte så orolig. Så tror jag det finns andra yrken som är mer utsatta. Typ copywriters och sånt. Ja, där man ser den direkta liksom. Ja. Men annars brukar ju säga, så vi brukar ju säga det liksom, att utvecklare, vi kan ju sitta där och så kan man bara liksom, åh, nu har vi, titta, det här verktyget har kommit som gör typ precis vad jag vill göra. Jo, så här, så blir man glad. Så vi är lite speciella på det sättet att många är väldigt teknikoptimistiska på något sätt och ser. Nej, men jag tänker, man tänker just med kod och AI, så ofta kanske man har en specifik grej man vill lösa. Det kanske är någon form av mappning eller att ta fram hur du skriver ett HTTP-request eller någonting. Mm. Men jag vet inte hur bra den skulle vara på att bygga vidare på en existerande lösning och säga, kan jag bara mata in och säga, här är min källkod, bygga en order-historik. Alltså jag vet inte, jag har svårt att se framför mig hur den ska lyckas göra det så pass bra. Men lite för små än så länge, tokenskassarna. Mm. Så de glömmer ju bort sig grejer. Det är det som är buggen i det här fallet. Ja. Men. Och sen tänker jag också, alltså hur bra är den på arkitektur och liknande? Så att, ja, nej, jag vet inte. Jag tror inte att vi ska vara för oroliga. Det man skulle kunna tänka sig där, vi har diskuterat det lite i korridoren, också kopplat till arkitektur, men att man skulle kunna ta de här lite enkla modellerna som kommer nu som man kan träna lokalt. För det är ju hela den där frågan också. Vart vill man skicka sin kodbas egentligen? Och ja, det är kanske inte allt man bara kan dra iväg till OpenAI hur som helst och så. Men just när vi kan träna modeller lokalt på ett projekt till exempel. Då skulle man kunna träna modellen på det här projektet. Och sen då skulle man nog förmodligen ganska snart, och men snart vet jag inte om det är en månad eller ett år bort, men då skulle man nog kunna komma till de här grejerna som du är inne på lite, att den känner till projektet och liksom kan anpassa sig lite bättre mot det. Så jag tror inte att det är helt farfetched. Liksom. Men då tränar du ändå på din befintliga kod. Någon måste ha skrivit den från början ändå. Ja, precis. Då tänker jag mer det här liksom att man jobbar vidare på en befintlig kodbas. Och sen vet jag inte om man då skulle kunna träna den på ett antal projekt som man har gjort och sen så bygga nästa projekt. Men då landar man ju det där att ja, då bygger man bara vidare på det som... Nu vet jag inte hur vanligt det är i sig att man börjar på helt blank kula med nytt ramverk, liksom i ny version och sådär. Men annars är ju risk att man fastnar lite i versioner och sådär också. Mm. Känner ni er oroliga då? Jag har ju jobbat med samma sak nu i lite drygt 20 år och jag har precis sagt upp mig för att börja på ett nytt ställe. Och mitt sista migreringsjobb lät jag faktiskt ChatGPT skriva. Bara för att se om det funkade. Det gick oroväckande fort. Mm. Och det gick? Det gick superbra. Så du kände att, jepp, jag lämnar precis jag, på det. Jag känner, jag tar den här kunskapen med mig till min nya arbetsplats. Nej, jag håller nog med dig. Alltså jag tror ju, jag är helt övertygad om att programmerarens roll kommer att förändras. Men det har den å andra sidan gjort också under de här 20 åren eller 30 åren som jag har hållit på med det här. Så att det, och jag tror att är det något som utvecklare och programmerare är duktiga på så är det förändring och möta förändring. Man är van vid att det kommer hela tiden nya ramverk, det kommer nya bibliotek, det kommer nya tekniker, speciellt, alltså ja, det, hela tiden. Så jag tror att vi kommer att vara duktiga på att möta det där, men jag tror att rollen kommer att förändras. Men det kommer att bli väldigt, väldigt viktigt med de här bitarna så som kravhantering, hela etisk kontakt med kund, juridik. Jag tror att man kommer...
det kanske blir alla utvecklare går upp ett pinnhål på något sätt i, och blir produktägare på något annat sätt kanske. Så. Kanske inte lika mycket kodapor. Precis. Och risken är väl att det kanske i första hand drabbar juniora utvecklare lite så. Att det kanske finns ett egenvärde ändå i att komma in och få göra de här åren av rent kodande. Och vissa tycker ju givetvis om det och vill hålla sig där hela tiden. Och då, den kan ju vara lite svår kanske framöver. Men är man bara beredd att anpassa sig, så tror jag. Det är nog det handlar om. Mm. Alltså man ska också fundera lite på kodhjälpmedel i november och nu. Det är ju en oändlig skillnad före och efter ChatGPT. Mm. Och kanske ännu mer efter GPT-4-modellen. Vad är vi om ett år? Ja, det går fort. Men nu bygger ju folk appar som aldrig har sett kod för, och de gör det på ett par timmar. Det gjorde de inte i november. Mm. Nej, sant. Så vi kanske ska vara lite oroliga. Jag tror det är en liten gnutta oro faktiskt. Vi har ju en förkärlek för att vara lite extra oroliga i den här podden. Ja. Så att Men samtidigt också, IT-branschen är så stor. Eller, jag menar, allting kommer bli IT-branschen till slut. Alla företag måste digitaliseras i slutändan. Det är väldigt sant. Vi har ju bara skrapat på ytan, mer eller mindre. Så att det finns ju fortfarande så himla mycket att göra. Så att, jag känner mig trygg i alla fall. Vi klarar oss ett tag till. Ja. Precis. Vad har jag nu, 30 år till pension? Eller vad blir det? Ja. Mm. Jag är 20. Ja. Ja, vi får se. Vi får bli podcasters allihopa annars. Alla får podda. Vi får podda för varandra. I och för sig så tjänar man inte så bra med pengar på just den biten, tror jag. Tills vi har ett AI som tar din plats. Ja, där är vi ju, och det ska vi också se. Vi håller på att boka lite gäster, och kan ni nästan gissa vem det är vi håller på att boka. Jag ska inte säga några namn, men följer ni i den debatten så vet ni nog vad trenden lutar. Så att det kommer gäst på det temat också, att helt AI-genererade podcasts kommer vi att undersöka i ett avsnitt framöver. Men på tal om ljud och AI, har ni sett det här som är tydligen supertrend just nu, att folk har tränat på Freddie Mercury, så de genererar massa nya Freddie Mercury-låtar. Nej, det har jag inte sett faktiskt. Jag har hört nu att han, eller han, men att med hans röst så har de gjort bland annat typ The Final Countdown, och alltså allt möjligt. Det är ju befintliga låtar de gör, men med då tränare. Mm. Och det låter oroväckande likt alltså. Mm. Visst att det är, man saknar kanske det lilla liksom, vad ska man säga, fylligheten, men ett otränat öra som inte är Queen-fan hade nog kunnat tycka att det här låter rimligt. Ja. Och då är det återigen kanske bland de tidigare versionerna här vi pratar om. Det kan ju hända saker. För hela musikbranschen är ju intressant. Jag la ut någon forumtråd på vår Discord kring det där, att jag vill gärna ha tips kring liksom AI-genererad musik i allmänhet och sådär. Så att om det är något som har så in och tipsa på i den forumtråden, för jag tänkte vi skulle kanske ta ett helhetsgrepp på just musik också. Men det verkar lite, min känsla hittills är att jag har ju väldigt svårt att se att de här modellerna skulle inte klara av musik, med tanke på att de klarar naturligt språk och att de klarar bild och sådär. Så att det handlar nog inte om teknisk begränsning i det fallet, utan Google hade väl valt och pausa sin, eller inte släppa sin Jag kan tänka mig att stämningsviljan inom musikbranschen är betydligt högre också. Om någon startup här kläcker ut någonting som genererar bra musik, så kommer det att... Precis, det finns nog en organisation, en backning bakom där som är väldigt protektionistisk, om man jämför med kanske, det är inte lika organiserat kanske inom bildbranschen. Eller inom text eller inom kod. Precis. Men jag tänkte faktiskt stenhård. Jag tänkte på det. Jag kan ju träna en modell. Jag har ju ändå typ 100 timmar podcast bakom mig. Kan jag då äntligen sjunga? För jag är inte bara på att sjunga IRL. Men jag gärna, det har varit kul. Jag tänker ibland att det har varit roligt om man kunde skicka en låt till någon som man har sjungit. Det är ju en jättefin present. Men inte nu när jag inte sjunger så bra dock. Men om jag hade kunnat AI-generera så att det ändå låter bra med toner och sånt här. Här har det ändå varit ganska coolt. Men det måste ju gå. Det är jag ganska säker på att det redan finns faktiskt. Nu har jag tappat namnet på det. Men det finns någonting som ser till att din röst håller sig. Ja, men typ autotune. Ja, typ så, ja.
Ja, men... Fast man skulle vilja den inte, istället för att den autotunar så skulle man vilja att den liksom bara hamnar rätt direkt. Så att men jag vill inte behöva sjunga överhuvudtaget. Jag tänkte att den bara kunde generera det hos mig. Ja, träna på din röst, ja men det låter ju rimligt. Frågan är om den kan man utifrån hur en person talar, undrar om man kan liksom härleda då hur den personen sjunger, om det finns ett, liksom ett till ett förhållande däremellan, eller man måste faktiskt träna den på sång. Men risken är då, och kan man inte sjunga bra så kommer man ju träna den på falsk sång. Så exakt. Men jag såg någon som hade gjort det liknande på Barack Obama. Jag vet inte om de, för jag kan inte tänka mig att de har så jättemycket att träna på när han har sjungit. Mm. Men det lät ju ändå helt okej. Ja. Det kanske går. Att det går. Jag skulle tro att det går. Men då får man ju den där, det, ja, nu blir jag jätteintresserad, för, precis som jag sa med att jag liksom helt plötsligt kan jag liksom måla och sådär, alltså helt plötsligt kunna sjunga, alltså vilken, vad häftigt, då skulle man ju gå ner i det kaninhålet och sitta och generera musik dagarna i ändan, det är ju livsfarligt, men spännande. Mm. Ja, så, men vi efterlyser då, har ni tips på bra liksom, musikverktyg och speciellt det som Madde sa, om man kan träna sin egen liksom, via sin röst och få den att sjunga så skulle det vara jättespännande om vi får reda på det. Då ska jag se till att vidarebefordra det till dig där Madde om det, ja, det dyker in. Det har varit jättekul att ha med dig och jättetrevligt att få samtala kring de här frågorna och... jag vet som sagt vad jag ska göra i sommar genom att lyssna på er podcast. Den finns ju givetvis länkad här nere också för de som är intresserade. Kan man lyssna på den även, skulle du säga, om jag är inte så här, jag tycker det här med programmering verkar lite spännande, men jag är inte en utvecklare, jag har inte liksom lärt mig, jag kan inte programmera. Kan man lyssna på er podden då? Ja, men det tycker jag faktiskt. En liten hint är att vi på varje avsnitt har en typ så här nördighetsskala från 1 till 5. Så kan man kanske hålla sig till de som ligger på 1. Man kanske inte tar den som är 5, för det kan bli lite för tungt kanske. Men jag tror absolut att det finns många avsnitt som är lyssningsbara. Om man vill följa dig, vad gör man det? LinkedIn? Man kan följa mig på LinkedIn, man kan följa på Instagram. Jag vet inte om min privata är så jätterolig, men jag heter Maddes Minnen i alla fall. Eller Developers Podcast om man vill följa oss där. Mm. Jag är inte så jättebra på sociala medier faktiskt överlag. Nej. Har vi glömt att fråga något? Ja, jag vet inte. Jag tycker vi har pratat ganska mycket. Mm. Det har varit jättetrevligt. Ha en himla skön vecka allihopa. Så hörs vi. Och in i Discorden, in i vår Discord, in i Developers Discord om ni vill prata vidare där också. Mm. Och med det så önskar vi alla en fantastiskt trevlig vecka. Hej på er! Tack och hej!